Fler, fler. Här måste ni bara se, det är så himla udda. Det här som ni ser, alla de här strecken, det är alltså mygg. Eller knott. Som är bara i långa korvar. Nej, kom tillbaka till normalt. Oj. Alltså, det är helt sjukt. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio stycken. Det är helt galet. Helt crazy.